Nu när jag ska flytta och börja skapa en ny trädgård så börjar jag tänka på alternativ till gångar i trädgården. Min trädgård är 1500 kvadratmeter och det är en ganska begränsad yta i relation till den trädgården jag hade förut som var 5 hektar. Ja, alltså marken var 5 hektar, så därför så blir ju det här en mycket mer rimlig avgränsning, och där kommer jag också ha möjligheten att skapa en annan typ av rum än vad jag kunde göra i den trädgården som jag hade förut som var mycket mer öppen. Så den här rumsligheten ser jag verkligen fram emot, men då måste jag också tänka över lite på hur man ska ta sig fram i de här olika rummen och vilken typ av gångar som jag kommer att använda mig av. Huset ligger också i mitten på tomten, så det innebär att det ska finnas gångar runt om hela huset för att kunna ta sig till de olika platserna som finns i trädgården. Om du och jag inte känner varandra så heter jag Lovisa och jag har den här kanalen Glädjens odling, där jag vill informera, intressera och inspirera dig till ett liv med mer odling. Och jag odlar i zon 4 snart då. Jag flyttar från zon 5 till zon 4. Jag har gjort videor tidigare om det här med gångarna som jag hade i min förra trädgård, och det finns allihopa på kanalen under spellistan som heter just gångar. För där har jag gjort gångar av flis, täckbark, tegelstenar, ull och halm. Så där finns det jättemycket inspiration ifall du vill se något av de här och hur jag har gått tillväga för att skapa de gångarna som jag hade i min förra trädgård. Om jag ska generalisera så är ju de här gångarna av täckbark, ull och halm väldigt tillfälliga eftersom de förmultnar allt med takten som åren går. Halmen behöver man byta ut varje år, täckbarken kan funka kanske varannat år och ullen någonstans där mitt emellan. Jag har haft ullgångar som har hållit i 2 år, kanske lite mer, men det beror lite på hur tjockt lager man också gör. Men de är ju liksom inte några permanenta gångar, utan det är mer tillfälliga gångar som jag har haft i min odling. Medan tegelstenar är ju av den mer permanenta arten eftersom det håller år efter år efter år efter år. Men däremot så behöver man ju underhålla det genom att kantskära och vända på stenarna, och det visar jag också i den videon som har med tegelstenar att göra. I den förra trädgården hade vi också ett område med grus, men där valde vi inte det särskilt omsorgsfullt, utan vi köpte det mest liksom av att bara kolla lite snabbt på det. Så det resulterade i att gruset var väldigt glidigt. Vi la markduk under och sen så la vi gruset ovanpå, men varje steg liksom blir sånt här att man sjunker ner liksom, att man fastnar i gruset nästan. Så det tycker jag inte är ett bra alternativ, men däremot så finns det ju andra typer av grus, så man kan tänka efter lite mer när man väljer sitt grus när man ska, eller sten då, när man ska göra en bra gång eller ett område i trädgården. Men om du har följt den här kanalen så vet du att jag har en förkärlek till det här med flis i gångar. Det är det perfekta materialet enligt mig, för det håller i ganska många år, och det är bara att lägga ner en markduk, täcka området med flis, och sen så kan man använda det, och det ser också väldigt ljust och fint ut tycker jag i trädgården, och det är ju ett naturmaterial så det passar ju väldigt bra. Det finns videor om det, hur jag gör de här flisgångarna också, och du ser det runt om hela min förra trädgård hur jag har flisgångar då. Det blev liksom det ultimata sättet att ha gångar för mig där i den trädgården. I den nya trädgården så kommer jag att använda mig av flisgångar, men jag kommer inte ha det i hela trädgården utan mer i de här köksträdgårdsdelarna då, så att jag har funderat lite grann på ett annat material att använda när det kommer till gångarna. Så när det gäller gångar vid till exempel entrén och vid garaget och sådana saker, så vill jag inte använda mig av flis, och då har jag sökt efter andra gångar på nätet och kollat bildinspiration, och det jag har fastnat för är grusgångar, och det gör också att det blir en mer lantlig känsla tycker jag i själva miljön runt om huset. Olika typer av gångar och inspiration till detta, men här har vi ju en framsida på ett nummer som har kommit ut där man då har grusgångar i sin odling. Så här har vi också grusgång vid en röd husvägg, träkragar som är med en sån här grusgång emellan.
Här har vi också en typ av grusgång där man har planterat lavendel i buskar bredvid och sen har man lagt stenplattor här i gången också. Och här har vi också en mer lantlig känsla med grusgång som kantas där till gräsmattan. Och även här har hon jobbat med en grusgång, även om den här är lite mer vildvuxen än de andra vi har tittat på. Det som jag tycker med grusgångarna, det är ju det här att man får det här gammaldags intrycket som jag visade dig på de här inspirationsbilderna. Så det är någonting mysigt med det här med grusgångar. Men det som man måste tänka på är ju det här med markarbete, tänker jag. För att det måste vara en bra grund för att det sen ska vara lättskött. Man vill inte lägga en grusgång och sen så blir det massa ogräs i den här gången när man väl har gjort klart den och det ser fint ut kanske de första månaderna eller året. Det jag måste tänka på också när jag ska välja det här gruset är att göra ett bättre val än vad jag gjorde förra gången då när det blev det här rullande gruset när man går. Och jag tror att det beror också på att det var ett ganska tjockt lager med det här runda gruset som vi la. För jag tror att det snarare ska ligga liksom packat med stenmjöl och sådant under för att få ett mer fast underlag och sen lägger man gruset ovanpå, inte så tjockt liksom. För att det inte ska bli den här rullande känslan. Men det kräver ju också ett markarbete, att man liksom packar jorden väldigt hårt och sen ska vi ha markduk och så vidare. En annan sak som jag funderar på är liksom på vintern hur det kommer funka med att ha grusgångar. För att det är ju mycket lättare när man har plattor till exempel när man ska skotta en entréingång liksom. Eftersom man då kan skjuta snöskiffen bara framför sig. Men här där jag bor nu har jag ju haft grusgång och jag har ju bara skottat genom att liksom skuffa undan snön på båda sidor. Så det har ju fungerat även om man inte kan vara lika brutal i sin skottning med att köra ner skiffen. Så det tror jag inte ska vara något större problem. Om du har gjort en grusgång eller har tips och råd kring det här med grusgångar så får du jättegärna skriva i kommentarerna. Finns det några misstag som du har gjort? Finns det någonting som man behöver tänka på? Kanske jobbar du med anläggning av gångar och markarbete? Jag tar tacksamt emot alla råd och tips om detta. Jag länkar också till den här spellistan om gångar så att du kan inspireras av fler gångar än just de av grus.